Ja esimese esinejana on Läänemaa ühisgümnaasiumi ajalooõpetaja Kalle Lõuna. Ja, kära gäster, välkomna hit till dagens seminarium som handlar om det stora flyttet under andra världskriget. Och det är Estlands svenskarnas kulturförvaltning tillsammans med EU som har och andra som har ordnat det här seminariet. Och den första presentationen är av Kalle Lõuna som är lärare här i Haapsalu på gymnasiet historielärare. Och det handlar om svenska gymnasiet i Haapsalu. Nii, tõepoolest minu nimi on Kalle Lõuna ja minu tänane ettekanne käsitleb Rootsi gümnaasiumit Haapsalus. Kõigepealt natukene gümnaasiumiharidusest Läänemaal. Tänapäeval oleme harjunud, et gümnaasiumiharidus on noortele kättesaadav. 100 aastat tagasi see ei olnud nii. Läänemaal oli vaid üks gymnasium, Läänemaa ühisgymnasium. Jo, jag heter Kalle Lõuna, jag är historielärare som sagt. Och vi ska prata då om gymnasieutbildningen här i västra Estland, om Läänemaa. I dagens läge är vi ju vana vid detta att gymnasieutbildningen är tillgänglig för alla som bor här i området. Så var det inte förr i världen. Då fanns bara en gymnasieskola, Läänemaa gymnasium. Sõltuvalt aastast lõpetas 75 000 elanikkonnaga maakonnas 20–40 õpilast. Tänapäeval on 20 elanikuga maakonnas 4 keskharidust pakkuvat õppeasutust ja lõpetajate arv jääb vahemikku 130–150. Och det var så att förr i världen så bodde här i länet cirka 75 000 personer. Och de som gick ut ur gymnasiet var till antalet 20–40 elever per år. I dagens läge bor här cirka 20 000 personer och det är 4 gymnasieskolor i området och 130–150 elever då går ut gymnasiet årligen. Erinevalt tänapäevast kehtis tollal gümnaasiumis õppemaks, lisandusid toitlustus- ja majutuskulud. Seega oli tollal gümnaasiumiharidus pigem väheste privileeg, samas andis see tugeva baasi noore haritlase kujunemisele. Förr i världen fick man ju inte utbildningen gratis utan man fick betala både för utbildningen och för mat och för uppehåll, så att det var snarare ett privilegium av få, men samtidigt också en bra basis för alltså utbildade akademiker i landet. Eestis olid majanduslikus mõttes kõige kehvemal järjel Petserimaa ja Läänemaa. Omavalitsuste võimekus gümnaasium hallata oli nõrk. Sestap otsustati just Petseri ja Haapsalus asunud gymnaasiumid võtta riigi otsu alluvususse. Och ekonomiskt sett var det Petserimaa i södra Estland och just Läänemaa, västra Estland som var de svagaste delarna i landet. Och därför så togs ett beslut att staten kommer att ta hand om gymnasieutbildningen i de fattigaste delarna av landet. Läänemaa ühisgümnaasiumile tähendas see uut koolimaja ja effektiivsemat õppekeskkonda. Och för Läänemaa gymnasiet så innebar detta att ett nytt skolhus byggdes och också en mer effektiv omgivning för utbildningen skapades. Rootsi gümnaasiumi rajamise küsimus. Eestis võisid omavalitsused kasutada koolide õppekeelena kohalike vähemusrahvuste keeli ja seega tegutses Eestis ka rootsikeelseid algkoole. Nu frågan om svenska gymnasieskolan. I Estland var det tillåtet enligt lag att då ha skolor som använder de lokala minoriteternas språk. Därför i västra Estland så fanns också mindre lokala skolor
som hade svenska som utbildningsspråk. Rootsi noortel oli võimalik astuda eestikeelsetesse gymnaasiumistesse ja seda ka tehti. Och estlandssvenskar hade möjlighet att fortsätta studier på estniska gymnasier och den möjligheten användes också. Samas oli Rootsi gymnaasium vajalik eelkõige rahvusliku harituskonna laiendamiseks ja rahvustunde säilitamiseks. Men en svensk gymnasieskola var nödvändig för att bevara den nationella identiteten och för att också utbilda estlandssvenskarnas liksom akademiska bas. Eraldi rahvuspõhise gymnaasiumi rajamiseks oli vaja poliitilist toetust ja raha. Men man behövde politiskt stöd och också resurser, pengar för att genomföra detta. Kooli rajamiseks hädavajalik poliitiline läbimurre saabus 1929. aastal, millal Eestit külastas Rootsi kuningas Gustav V. Och 1929 då konungen Gustav V besökte Estland, då kom också en stor ändring i den här processen. Määravaks sai Rootsi poolt eraldatud rahaline dotatsioon loodava Rootsi gümnaasiumi ülalpidamiseks esimesel 5 õppeaastal 25 000 krooni ulatuses. Lisaks toetas ka välismaalaste rootslaste kaitsmise ühing kooli rahaliselt, aitas leida õpetajaid ja kogus rootsikeelseid raamatuid. Och det som blev avgörande var att under de 5 första åren lovade Sverige att stödja utbildningsverksamheten med 25 000 kronor. Och likaså var det organisationer i Sverige som lovade att ge stöd och också att hitta lärare för gymnasieskolan i Haapsalu. Eesti riik omakorda lubas tasuta kasutada riigile kuuluva Läänemaa gümnaasiumi ruume ning eraldas Rootsi õpilastele tasuta õppematerjale. Och estniska staten däremot lovade att svenska gymnasiet i Haapsalu kan få använda skolbyggnaden gratis och likaså så skulle studiematerial utdelas gratis för svenska gymnasiet. Esimesel aastal sai kool riigilt ka 1000 krooni stardirahaks. Och det första året fick gymnasiet 1000 kronor som startpenning. Rahaline toetus jätkus kuni Eesti okupeerimiseni. Och det här stödet fortsatte fram till Estlands ockupation. Rootsi eraühisgümnaasium avati 28. augustil 1931. Gymnasiet invigdes den 28 augusti 1931. Haapsalu oli rootsikeelse gymnaasiumi jaoks õnnestunud valik. Haapsalu var ett bra val att just här inrätta en svensk gymnasieskola. Läänemaa gümnaasiumiga jagati ruume, aga ka pedagooge. Mõlema kooli direktoriks oli Anton Üksti, kes valdas rootsi keelt. Man delade både skolbyggnaden och lärarna och den här utbildningen pågick i samma byggnad och Anton Yksti var skolchef för både den svenska skolan och likaså Läänemaa ühisgymnaasium, den estniska delen. Och Anton Yksti kunde också svenska. Gümnaasiumi juures tegutses ka keskkooli osa, mis võimaldas tasandada puudujääke neil õpilastele, kes olid läbinud vaid 4-klassilise algkooli. Gymnaasium eeldas 6-klassilist algkooli. Och dessutom var det också fanns det möjlighet att då genomgå studier i mellanstadiet av utbildningen. För att börja på gymnasiet var förutsättningen att man hade gått i skola tidigare i 6 års tid. Men då fanns det möjlighet också för dem som hade gått i skola i 4 år bara. Så att de kunde liksom lägga till på sin tidigare utbildning. Kooli avamisel sõnas koolijuht Üksti järgmiselt. Rootslaste rõõmust oskame meie saada aru seda paremini siis, kui tuletame meelde seda vaimustust, mis oli meie eneste keskel 10 aastat tagasi, kui Eesti emakeelne kool avas oma uksed meie lastele. Och Anton Yksti sa vid invigningen av skolan att
Vi kan väl förstå svenskarnas glädje i samband med öppnande av svenska gymnasiet för att det påminner oss om den glädjen som vi ester kunde erfara för ett 10-tal år sedan när vi fick utbildning på vårt modersmål. Natukene koolitööst ja eluolust. Haapsalu Rootsi Eragümnaasiumi õppekava oli väga sarnane Läänemis gümnaasiumi humanitaarkava avaga. Peamiseks erinevuseks oli rootsi keel, mida õpetati samas mahus eesti keelega 6 tundi nädalas. Och bara några ord också om skolgången och liksom hur omständigheterna var. Egentligen skolprogrammet eller curriculum var väldigt nära Läänemaa Ühisgymnasiums studieprogram, och skillnaden var det att man läste också svenska samtidigt. Rootsi ajalugu ja kultuuri koolis eraldi ei õpetatud, ent seda tehti kaudselt lugemistekstide abil rootsi keele tundides. Och man hade inte någon direkt utbildning av svensk kultur och historia, men indirekt hade man trots allt detta inkorporerat i studieplanerna genom texter som man läste och så vidare. Õpilaste tulemused spordis olid suurepärased, enamasti edastati ka heakaaslase Eesti gümnaasiumist. Och eleverna vid svenska gymnasiet var duktiga i idrott, oftast bättre än deras estniska kamrater var i Läänemaa Ühisgümnaasium. Koolis tegutses Helga Pleesi juhtimisel rahvatantsurühm, mis käis esinemas ka Tallinnas ja Tartus. Õpilased andsid välja ka oma almanahi. Och Helga Plees ledde en folkdansgrupp. De uppträdde både i Tallinn och Tartu. Och sen eleverna gav ut också och publicerade en almanacka av skolan. Esialgu leidsid õpilased ja õpetajad Peavari üürikorterites, mida suvitus linnas oli talvisel perioodil piisavalt. 1935. aastal valmis õpilastel oma internaat. Och under de första åren fick eleverna och lärare i skolan hyra lägenheter som det fanns gott om under vinterhalvåret här i Haapsalu. Men 1935 då byggdes också ett elevhem för skolan. Mälestuste järgi oli nii toit kui ka peaväri väga odav. Rootsi õpilased olid vabastatud õppemaksust. Parimatele õpilastele maksti rahalist stipendiumit vahemikus 5 kuni 15 krooni kuus. Eesti gymnasistidel sellist toetust ei olnud. Ja, och mat och uppehälle var billigt. Sen så för eleverna betalade man också studiestöd, vilket estniska elever inte hade. Rootsist tulnud õpetajate palk olevat võrreldes kohalike pedagoogidega olnud kuni 3 korda kõrgem. Kahjuks ei ole võimalust olnud seda väidet kontrollida, see tähendaks summat 400-600 krooni kuus, mis Eesti mõistes oli väga kõrge palk. Och det har påståtts att de lärare som kommit från Sverige fick dubbel eller tredubbel lön till och med. Men vi har inte haft möjlighet att kontrollera detta. Det hade betytt annars att deras lön hade varit 400-600 kronor i månaden, vilket då i Estland hade varit då en oerhört hög inkomst. Eragümnaasiumi staatus tähendas seda, et lõpudiplomit ei arvestatud Tartu Ülikooli astumisel. Ühe vähese erakoolina omandas kool 1935. aastal eksamiõiguse. Och som privatskola, privatgymnasiet, hade egentligen de här slutbetygen inte kapacitet att tjäna som liksom inträdesprov till Tartu universitetet. Men samtidigt så 1935 så fick det här gymnasiet tillstånd att genomföra också slutexamen av gymnasiet. Sellel oli ka varjupool. Eksamiõiguse saamiseks tuli õppetöö sisu viia kõrgemale tasemele, ent paljud õpilased ei pidanud õpingutele ja haridusministeeriumi tihedatele visitatsioonidele vastu.
Och examensrätt för denna skola hade också sin negativ sida för att det innebar att studieplanerna skulle göras om. De blev mycket mer komplicerade. De fick ofta besök av utbildningsministeriet och många elever klarade inte av den här tempot av studierna. Så de slutade. Ja siin paremal pool ongi näha tegelikult esimese lennu alustanud õpilased 31.–32. aastal. Keskel istub koolijuht Anton Üksti. Alustas 22 õpilast, lõpetas kõigest 11. Ka Eesti gümnaasiumis oli õpilaste väljalangemine kõrge, aga see jäi maksimum 25% piirtesse, mitte poole peale. Och här på bild finns elever som började som första gymnasieklass. Och i mitten sitter Anton Yksti, skoldirektören. Och det var 22 elever som började med studierna, men de som lyckades också gå ut och avsluta studierna var bara 11. Så att hälften försvann där på vägen. Även i estniska gymnasieskolor var det en ganska stor andel av eleverna som inte lyckades slutföra sina studier, men ungefär en fjärdedel, inte lika stor andel som i det svenska gymnasiets fall. Esimese lennu lõpetamine 1936, 13. juuni oli väga pidulik. Kooli külastas tol ajal ka siis Rootsi kuninga vennapoeg Graf Volker Bernadotte, hilisem teise maailmasõja aegse juutide päästja Saksa koonduslaagrist, Rootsi riigiarhiivar Sigrid Sürman, silmapaistev Rootsi ja Eesti suhete arendaja, Tartu Ülikooli audoktor ja kooli rahaliselt toetanud diplomaat Volker Böckman. Och när första klasserna gick ut ur gymnasiet så var den här avslutningsceremonin väldigt festlig, och det hände 36 och det var Volker Bernadotte och Sigurd Kurman, riksantikvarie från Sverige, och diplomaten Volker Böckman som var med under den här ceremonin. Sellele järgnes 10-päevane õppereis Rootsi, mida kajastati ka ajakirjanduses, näiteks siis Nädalas Pildis, ja siin ongi tegelikult näha Aurelia ja Anton Ükstit koos Sigrid Kürmaniga. Och efter avslutningsceremonin så blev det 10 dagars resa till Sverige, och den här resan skrev man om i pressen också, och här står då Anton Yksti och hans fru Aurelia, och de besökte Sigtuna och Uppsala. Õppereisi eesmärgideks olid lisaks õpikute hankimisele ja läbirääkimised toetuse saamise asjus, ja toetas seda ka Siseministeerium, näiteks välispassid anti osalejatele soodushinnaga. Och målet med den här resan var då att skaffa nya studieböcker, läromaterial, och sen estniska staten gav visum, eller för halva priset i alla fall, så fick de också stöd från Estland för den här resan. Teise lennu lõpetamine 13. juuni 1937. Siis külastas Rootsi välisminister Richard Johannes Sandler, tema seisab seal siis paremal. Keskel seisavad Anton ja Aurelia Üksti. Endine Eesti riigivanem August Rei piilub siis Anton Üksti parem õla tagant. Ja vasakul seisab Oskar Kask, sotsiaalminister, aga tollane välisministri kohusetäitja. Och andra omgången, när andra klassen gick ut ur gymnasiet, så var det också väldigt festligt. Och
Det då Sveriges, kes Rickard Sandler oli? Tema oli välisminister tollal, aga enne on ta ka peaminister olnud. Men innan dess så var han också premiärminister i Sverige, så det Anton och Aurelia Yxti, statsöverhuvud August Rei står bakom axeln av Anton Yxti och Oskar Kask som var också regeringsmedlem, var också närvarande under den här avslutningsceremonin. Tegemist polnud pelgalt viisakusvisiidiga. Seoses haridusreformiga sattus küsimärgi alla ka Rootsi gümnaasiumi jätkamine. Och det handlade inte bara om en artighetsvisit eller besök, utan i samband med en utbildningsreform som genomfördes samtidigt så stod också ett frågetecken över frågan om svenska gymnasiet får fortsätta. Kool reorganiseeriti 1938. aastal Rootsi eragümnaasiumiks, selle eelastmena tegutses eraprogümnaasium. Och skolan omorganiserades till svenska privatgymnasium och sen fanns också en förberedande stadium till detta. Suuri muutusi kaasa ei toonud, nii õpilased kui õpetajad jätkasid uues koolis, samal ajal Läänemis gümnaasium reorganiseeriti Haapsalu gümnaasiumiks. Fast det medförde inga större ändringar, samtidigt så omorganiserades också Läänemaa ühisgümnaasium till Haapsalu gymnaasium. Mälestusi koolist, eks need on olnud vastuolulised natukene. Riigirootslasest õpetaja Sven Purek kirjutleb, kool on erakordselt puhas ja hiilgav, nii puhas, et õpilased peavad käima võimlemiskingades või pehmede allaga sandaalides. Sen när det gäller minnen från den tiden så strider de lite grann mot varandra. Och Sven Boreng som var en rikssvensk och lärare på skolan, han har skrivit ungefär som så att allt är ytterst välstädat och rent. Även så rent att eleverna måste använda liksom gymnastikskor för att gå inne i skollokalerna. Kõik tüdrukud kannavad ühtemoodi tumesiiniseid kleite, valge krae ja musta põllega. Och alla flickor hade på sig mörkblåa klänningar med vit krage på. Nii Rootsi kui Eesti noored on siin silmapaistvad viisakad. Kooli seinte vahel teevad tüdrukud sulle stiilsamaid õukonna niksu. Och att både estniska och svenska elever är ytterst artiga och att flickorna, vad heter det, nickar så här när de möter en lärare. Õpilased mäletavad siis ka vastuolusid, näiteks kujunes Rootsi õpilaste kohta käivaks sõimusõnaks rõhutatult eestipäraselt hääldatud gymnasiet. Men eleverna minns också att det fanns vissa liksom motsättningar. Till exempel att estniska elever kallade de svenska eleverna i skolan med ett liksom uttryckt estniskt uttal med ordet gymnasiet. Anton Yxti pedagoogilist tegevust hinnati kõrgelt, samuti oli just tema see, kes leidis vajadusel kompromisse rootslaste soovide ja Eesti seaduste vahel. Sen Anton Yxti, direktören, han var mycket uppskattad. Han var den mannen som hittade kompromisslösningar mellan Estlands krav och svenskarnas önskemål. Kui üldiselt peeti direktorit tugevaks pedagoogiks, siis vilistlase Manfred Westerblumi hinnangul oli Anton Yxti probleemiks puine rootsi keel. Men Anton Westerblom som gick samtidigt där i skolan tyckte då att problemet med Anton Yxti var att han inte var tillräckligt kunnig i svenska språket. Kui õpetaja klassi tuli, pidid kõik püsti tõusma ning seisma vaikselt ja sirgelt, kuni õpetaja klassi poole pöördus ja loa andis istuda. Rootsi õpetajad ütlesid tavaliselt, olge head, võtke istet.
Jo, när läraren kom in i klassen så fick alla elever stå upp. Och normalt så sa svenska lärare till eleverna i den situationen och varsågoda och sitt. Üksti ütles lühidalt ja otse, sitt, istuge. Kord tuli ta ajameelsel kombel ühte Eesti klassi, pööras ennast nende poole, ütles lühidalt ja selgelt, sitt. Klass oli enam kui hämmeldunud. Men Anton Yxti använde en lite kortare version. Han sa bara sitt. Och sen så råkade han en gång börja en lektion i en estnisk klass där han vände sig om och använde då samma ord för eleverna, sa bara sitt, och eleverna var ytterst överraskade. Jõuame nüüd keeruliste aegade juurde. Eragümnaasiumi tegevuse lõpetas 40. aastal Sovjeti võim, sidemed Rootsiga katkesid. Nu kommer vi till de komplicerade tiderna i landets historia. Sovjetiska ockupationsmakten avbröt svenska gymnasiets verksamhet i Haapsalu. Rootsi klassid jätkasid siiski kuni 43. aastani Haapsalu gümnaasiumis ja ka nende lõpetanuid vastavalt siis 1941-43 loetakse Rootsi gymnasiumi vilistlasteks. Men svenskspråkiga klasser fick fortsätta i Haapsalu gymnasium. Och de som gick ut gymnasiet 41, 42, 43 räknas också som före detta elever av svenska gymnasiet i Haapsalu. Varem lõpetas 3 lendu, 36, 37, 38. Och innan dess var det ju 3 gånger som eleverna gick ut ur svenska gymnasiet. 36, 37, 38. Utbildning, hela curriculum, ja. Teine maailmasõda oli keeruline kõigile. Õpetajad Anton ja Aurelia Yxti, Alexander Berggren ja ka osa õpilastest langes repressioonide ohvriks. Och andra världskriget var komplicerat för alla lärare i skolan, och Anton Yxti och Aurelia Yxti blev också offer för Sovjetmaktens repressioner. 41. aasta suvel paiknes koolimajas hävituspataljon, maha jäi lagastatud maja. Och sommaren 1941 så var det en bataljon, hävitusförstörelsebataljon, som hade hus där i gymnasiet. Och efter att de lämnade skolan så var den i avsevärt värre skick. Sakslased omakorda paigutasid kooli sõjaväehaigla ja seetõttu toimus õppetöö linna algkoolimajas õhtuses vahetuses. Och sen när tyskarna var här så användes skolbyggnaden som sjukhus, och därför pågick utbildningen i en annan mindre skolbyggnad i Haapsalu. Rootsi keelt valdavaid õpetajaid ei allas vaid 2. Tõsi, kooli külastas 1 Rootsi delegatsioon ja toodi hädavajalikke rootsikeelseid õpikuid. Det var bara 2 lärare kvar som kunde svenska, och en delegation från Sverige besökte under tiden också svenska skolan med lite läroböcker och studiematerial och så vidare. Tegin natukene lõpetajate statistikat. Kokku lõpetas Rootsi kooli 51 noort ja kui palju oli neist siis neiusid. Ja tulebki välja, et tegelikult kui me võtame võrdluseks Läänemis gümnaasiumi, Haapsalu gümnaasiumi, siis paistab silma see, et neiude osakaal Rootsi gümnaasiumis on olnud silmatorkalt väiksem.
Här finns också lite statistik angående de studenter som avslutade studierna då i Svenska skolan och sen Läänemahys gymnasium eller Haapsalu gymnasium. Och det som man märker här är att andelen flickor i den svenska skolan var mindre. Jah, ja loomulikult tuleb siis arvestada, et kui õppimine oli tasuta, siis eelistati just hariduse andmist noormeestele. Och eftersom studierna där på Svenska skolan var gratis, då föredrog man att då erbjuda utbildningen för pojkarna i familjen. Esimene lõpetaja oli tütarlaps ja mul on au demonstreerida Berta Aamani lõpumärki. Ta lõpetas esimese lennu ja sai lõputunnistuse number 1. Den första eleven som avslutade studierna på Svenska gymnasiet hette Berta Aman. Och här har man skickat nu runt också ett gymnasiemärke av Berta Aman. Och hon fick också liksom, ja, bevis nummer 1 för sin med sina gymnasiebetyg. Tegemist oli pedagoogiga ja on säilinud siis foto, mis siis kajastab tema lahkumist Rootsi. Ta on siis paremalt esimene tütarlaps. Hon blev senare pedagog och sen finns hon här med också på bild. Hon är längst till höger 1944 när hon flydde från Estland. Nii et gümnaasiumi esimesele õpilane oli Haapsalus rajanud tugevusbaasi hakkama saamiseks neil keerulistel aegadel, nii siin kui sealpool Läänemerd. Så att man kan säga att här i Haapsalu fanns det möjlighet att bygga en stark grund för att klara sig i livet både på den här sidan Östersjön samt den andra sidan. Nii et see oli põgus ülevaade järgnevatele teemadele sissejuhatuseks. Tänan tähelepanu eest. Tack så mycket. Det var en kort översikt över Svenska skolan här i Haapsalu och inledning till nästkommande ämnen.